Hej, nu ska jag lösa uppgiften 2538 sidan 137. Uppgiften är så. Jag ska ta bara den D. Jag kan se att A, B, C i uppgiften är på kanske C-nivå. Den sista procedurberäkning på A-nivå. Vi ska lösa ekvationen log av x minus 2 lika mycket som en av log 0,2. Vi ska använda en regel som säger att tal A och log B är lika mycket som log B petit a. Man kan flytta talet A på exponentposition eller framför log B och det blir samma sak. Om man tittar på högerledaren av ekvationen, man skulle kunna flytta den arv som är där, som är 0,5 där uppe på exponent. Man skulle få log x minus 2 lika mycket som log 0,2 petit 2. Och sen allt petit 0,5 med en arv som har flyttat där uppe. Nu ska vi använda potensreglerna. Vi kan multiplicera exponenterna där uppe. 2 med 0,5. Man får på vänstra den ekvation log x minus 2. Och sen där kan vi skriva att högra den ekvation blir log 0,2 upphöjt till 2 gånger 0,5 som blir 1. Behöver jag inte ens skriva egentligen. Så man får till slut log x minus 2 lika mycket som log 0,2. Det vill säga att detta innebär att x minus 2 är samma tal som 0,2. Man kan skriva x minus 2 lika mycket som 0,2. Det innebär att x är lika mycket som 2, eftersom 2,2 minus 2 blir 0,2. Tack för idag. Hoppas att detta var intressant och givande.